Det är dags att kolla snöläget i slalombacken. Just nu står jag stilla, lite för varmt. Men jag har ju lagt lite snö faktiskt. Här är ju inte käppdjup just nu på alla ställen. Det kan jag ju inte påstå. Men det är på gång. Så det blir säkert fint inom en snar framtid. Det blir nog ingen rekordtid upp till starthuset idag. Det är lite tunggott. Jag tror jag kan skriva in i kolumn tjuvträning Jan Strand idag. Även om det inte blir någon våldsam träning så blir det ju lite motion i alla fall. Så jag kallar det för tjuvträning. Ett pass mer än en Jan. Nu har det fin väder. Ädran du. Och nu kommer solen fram hit upp mot skistugan. Riktigt vackert.